Kevin Anderssons budskap är kärvt. Uppvärmningen hotar vår civilisation. Vi kommer inte drabbas hårdast, för vi lever i rätt del av världen. Men generationsmålet säger att vi ska till nästa generation lämna över ett samhälle där de stora miljöproblemen är lösta utan att orsaka miljö- och hälsoproblem utanför Sveriges gränser. Nästa generation, när börjar den? När är deadline? Miljömålsberedningens betänkande säger att Sverige ska nå ett nollnettoutsläpp år 2045. Idag är Sveriges utsläpp 54 miljoner ton koldioxidekvivalenter per år. Alltså ska vi minska från 54 miljoner ton till noll på mindre än 30 år. Och av de totala utsläppen i Sverige står livsmedelskonsumtionen för ungefär 15 miljoner ton. Mycket mat importerar vi, men svenskt lantbruk ger ett nettoutsläpp på 12 miljoner ton per år idag. Vårt globala ansvar ökar i takt med världens befolkning växer, och klimatförändringen gör också jordbruksmark obrukbar i många länder. Så hur kan vi öka svensk livsmedelsproduktion och förändra svenskt lantbruk så att vi försörjer fler än idag och samtidigt går med ett noll nettoutsläpp? Så jag ska introducera några tankar här, och sen kommer föreläsarna under dagen att fördjupa dem. Det första är att odla mer mat och mindre foder. Men det går inte att odla mat som spannmål och grönsaker överallt. Och det är där kor och andra idisslar är så fantastiska att de kan producera protein på gräs. Men som ni vet, priset för det här är metan. Här finns då stora skillnader mellan produktionssystem, och Kjell Holtenius kommer att visa på fodrets betydelse för metanutsläppen och också den genetiska variationen. För genom husdjursavel och växtförädling så blir produktionen effektivare. På 60-talet på ett kilo foder, så kunde, nu får du vara med här moderatorn, så kunde vi producera 5 ägg på så mycket åkermark som du kan hålla upp här. Man stoppar i det här i hönan. Jag är nybörjare, förstår ni. Så växer det på så mycket mark. Ska vi se, hålla ut 60-talets areal för att producera 5 ägg. 5 ägg. 50 år senare, på samma kilo foder som just förstann, så får vi 9 ägg. Och då har det gått åt nu blir det svårt här. Då har det dessutom gått åt mindre mark. Det försvann en tredjedel här nästan. Så genom växtförädling och husdjursavel så blir produktionen effektivare. Och som genetiker så pratar vi gärna om det här genetiska framsteget, tack, som ett minskat klimatavtryck. Mindre växthusgas per ägg eller per liter mjölk. Men riktigt så enkelt är det inte alltid, för till exempel 65% av det svenska nötköttet kommer från mjölkproduktionen. Det är kött från tjurkalvar och kor som slaktas. Och om korna mjölkar mer så behövs det ju färre kor, och då blir det mindre kött. Men om vi fortfarande tänker att vi ska äta samma mängd svenskt nötkött, då måste vi fylla på. Då fyller vi på med köttdjur som dikor. Men mängden växthusgas per kilo kött från dikor är högre än den är från mjölkkor. Och med det här exemplet så vill jag visa att vi måste tänka in hela produktionssystemet och konsumtionen när vi arbetar för en lägre klimatpåverkan. Och Elin Rös kommer att komma tillbaka till nötköttet, men jag skulle vilja skicka med en tanke om kycklingköttet. Produktionen den är supereffektiv, så mängden växthusgas är mycket lägre för kycklingkött än för nötkött. Och det är tur, för att kycklingkonsumtionen ökar jättemycket över hela världen. Men för att få ihop lika mycket kött som vi får från en ung tjur så behöver vi 80 slaktkycklingar. Det är många djurliv. Och när vi diskuterar matens klimatavtryck, då måste vi också väga in djurens välfärd. Kött, mjölk och ägg är allvarlig mat. Och Per Sandin kommer att resa etiska frågor här idag före lunchen,
Och Erland Mårald kommer att prata om hur våra värderingar visar sig i vår konsumtion. När det gäller vår konsumtion så tycks ju vår landsbygdsminister tveka inför tanken att politiker ska lägga sig i vad folk äter. Men ministern kanske inte behöver vara orolig för en mer hållbar köttkonsumtion. Vi har visat i en simuleringsstudie som Elin Röss kommer tillbaka till att vi kan minska utsläppen och samtidigt bevara våra naturbetesmarker som är så viktiga för den biologiska mångfalden. Vi kan försörja fler än idag, öka antalet mjölkkor och ändå minska växthusgasutsläppen från vår kost. Och dessutom få mark över och använda som kolsänka som Thomas Ketterer kommer lära oss mer om idag. Men vi skulle få ställa om kosten. Vet ni vad LOHAS är? Det är ju den konsumentgrupp som driver dagens två viktigaste trender, hälsa och hållbarhet. Lifestyle of health and sustainability. Och i Sverige så räknar branschen med att ungefär 40% av konsumenterna är i LOHAS. Och Åsa Domeij kommer att berätta idag vad konsumenterna väljer och hur branschen reagerar på det. Det finns ett svenskt slakteriföretag som nu säljer kött och vegohamburgare i samma påse. Och deras vd har sagt att svensk köttproduktion har mer att vinna på en vegotrend än på en kötttrend. Jag vet inte om ni håller med om det. Sara Spendrup kommer att tala om hur producenter och handel tillsammans kan guida konsumenten till klimatsmarta val. Miljömålsberedningen tar upp flera insatser som kan minska lantbrukets klimatpåverkan. Minskad jordbearbetning, ökad odling av perenna grödor. För perenna grödor minskar ju behovet av fossila bränslen, bevarar markkol och minskar lustgasutsläpp. Det pågår spännande forskning på SLU bland annat om flerårigt vete. Men här kan finnas målkonflikter. Om fleråriga grödor kräver ökad pesticidanvändning, hur ska vi då väga klimatmålet mot miljömålet om en giftfri miljö? Det är ett exempel på alla de målkonflikter som vi behöver bli duktigare på att hantera. Konflikter mellan produktion av protein och energi, biologisk mångfald, öppet landskap, försörjning, skönhet, kolsänkor. Kan vi lägga ihop de här och få kombinerade nyttor? Ett bra exempel på hur åkermarken kan tjäna flera olika syften, det är det som är på gång i Danmark, kallas Organofinery, där man utvecklar ett system att kunna utvinna protein, högkvalitativt protein ur gräs och använda som fjäderfäfoder. Och på samma gång få energin och använda till biogas. Så det är smart. Och lösningarna ligger ju inte bara i vad vi odlar utan också hur vi odlar. Precisionsodlingen är redan här. Och Anna Rydberg kommer att prata om den intelligenta gården som en framtida lösning. Jag tänker att det finns mycket större anledning att vara rädd för klimatförändringen än för politiker eller veganer eller en skatt på mineralgödsel. Att omvärldens krav på förändring är inte det största hotet. Kanske det istället kan vara svensk lantbruks stora möjlighet att använda kraften i Parisavtalet, att ställa krav på myndigheter, politiker, handel, forskningsfinansiärer och forskare. Och kan lantbrukarna vara tydligare också, säga att ni vill och kan göra förändringar på gården? För lantbrukare är ju mästare på anpassning och ni kommer få höra Elisabeth Goffeng här idag. Men de behöver stöd av politiken. Den fria marknaden är dålig på att hantera kollektiva nyttigheter. Katarina Elofsson kommer komma tillbaka till det här med politisk styrning. Det är inte alltid populärt, jag kan bara säga dieselskatt. Men om lantbruket tog på sig en annan roll och kräver från politikerna att få möjlighet att använda den kunskap och idéer för att göra lantbruket mer klimatsmart. Kräver att svenska politiker och tjänstemän kämpar i EU för att EUs jordbruksstöd ska fördelas grundat på miljö- och klimatpåverkan istället för areal. Föreslår politiska styrmedel, kanske hur momsen kan användas för att hjälpa konsumenterna att välja.
Att läroplanen ändras så att skolan fostrar klimatsmarta konsumenter. Att maxmängd koldioxid per mängd mat preciseras vid offentlig upphandling. Lantbrukssektorn har chansen att ta ledning i klimatomställningen och att hjälpa till att uppfylla klimatmålen genom ett fossilfritt svenskt lantbruk som producerar mat och biobränsle och som fungerar som en kolsänka. Ett lantbruk som bidrar till den omställning som Parisavtalet anvisar. Ett lantbruk där vi tar generationsmålet på allvar. Tack.